Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Yves Rocher, eller Rocher, oklart, deras adventskalender. Och den överraskade ju verkligen förra året och den är verkligen lika fin i år. Alltså utseendet på den här är en av de finaste kalendrarna jag någonsin öppnat. Den är helt fenomenalt fint. Den här har de skickat till mig. Så när ni ser den här videon initialt så finns den inte att köpa än, men den kommer snart. Om jag inte missminner mig så är det den 15 september den lanseras. Så den kommer. Jag kommer inte ha en reklamlänk till den här för de har inga. Men är ni sugna på att stötta mig och kanalen oavsett, så glöm inte bort att prenumerera. Tryck jättegärna tummen upp och dela gärna mina julkalendervideor till folk som du tror kommer att tycka att det är roligt. Det finns massa olika sätt att stötta mig på. Men nu ska vi hoppa in och öppna den här. Det finns också för övrigt en medlemskapsflik här under. I beskrivningen och vid prenumerationsknappen så finns det en bli medlem där du kan sponsra med 49 kronor i månaden för lite extra content och kan hjälpa mig att öppna ytterligare adventskalendrar. Men nu hoppar vi in i Yves Rochers. Jag vet inte, jag måste bestämma mig. Ska jag säga Yves Rocher eller Yves Rochers? Förstår ni vad jag menar? Det är ju ingen av det är rätt, tänker jag. Men jag måste bara välja. Men nu kör vi i alla fall igång. Ser ni någonting överhuvudtaget? Ska jag använda? Nej, men jag kör. Jag hoppas att ni ser lite grann i alla fall. Det är dock fett svårt att se. Jag kanske ska ställa en lite pluppluhupplig. Det är fett svårt att se hur de ser ut. Jag tror att det här är lucka nummer ett. När jag sitter med de här starka lamporna så bländar den här lite grann. I lucka nummer ett i Yves Rochers adventskalender 2021 så är det en Soothing Foam Mask. Jag behöll några utav de här förra året. Långt ifrån alla, det var några stycken i den här kalendern förra året också masker. Den gröna behöll jag, kommer ihåg, och typ den röda eller den orangea var den kanske. Men den här kan jag inte minnas att jag har testat. Så superspännande, det är alltså en Soothing Face Mask. Lägg ett tunt lager på ditt ansikte 2 gånger i veckan och lämna i 10 minuter. Ta bort överblivna rester liksom med en blöt cotton pad. Spännande, älskar ansiktsmasker, det vet jag att ni också gör. Nu ska jag se här nu då. Lucka nummer 2, den tar vi här då. I lucka nummer 2, så de här kartongerna är ju bara så fina. Älskar också storleken på den här. Inte liksom jättestor och bulkig. I lucka nummer 2, jag stoppar tillbaka den här, så är det deras Brilliance Shine for Dull Hair. Och det här är som en vinäger kan man väl säga, som man häller typ på håret för att det ska ge glans och lyster i håret. Och jag vet att jag testade den här förra året och den var jättebra, gillade den jättemycket. Kommer absolut att behålla den här för mig själv. Supertrevlig, ger som sagt mycket lyster och glans och så. Så super nice. I lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så är det. Oh, yes. Om ni undrar varför jag stoppar tillbaka de här, så är det för att den här kommer falla ihop annars, tror jag. Så jag stoppar helt enkelt tillbaka dem för att jag ska slippa att det blir så rörigt. I nästa så är det deras body lotion med argan. Och den här är argan och ros, om jag inte missminner mig. Ja, luktar jättegott. Min favoritdoft är ju, eller en av mina favoritdofter på just body lotion är ju argan. Och de här är superhärliga. Jag måste lukta igen. Väldigt, väldigt fräsch. Och lite som sagt, det är nog rosiga. Det står och alla ros. Men det är väldigt, väldigt, väldigt lite rosiden. Och väldigt fräsch och inte speciellt tung doft. Kul med body lotion. Nu har vi ansiktsmask, vi har något till håret, vi har något till kroppen. Låt oss se, lucka nummer 4. Gud vad den här glänser. Här uppe har vi lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi ett micellär. The 2-in-1 Makeup Removing Micellar Water. Och det är helt enkelt en produkt som löser upp makeup och så. Som man lägger på en pad, håller emot, löser upp smink och så. Supereffektivt, funkar jättebra. Jag minns att jag hade inget problem med det här i ögonen. Men mina eksem älskade inte det här. Jag har ju väldigt mycket eksem på mina lock. Det har vi pratat om ganska mycket kanske om du hänger på min kanal resten av året. Där vi pratar skönhet hela året runt. Och mina eksem var inte älskade inte den här. Men en kul grej. Jag vill också säga det att den här kanalen. Den här kalendern är inte alls speciellt dyr. Nu vet inte jag exakt vad den landade på i år, men den var inte alls dyr förra året. I lucka nummer 5, så att det är helt okej att det är mindre storlekar. Det måste man ha i åtanke att det får vara okej när den inte är så dyr liksom. I lucka nummer 5 så är det deras
sulfatfria reparation eller repair for damage hair shampoo. Luktar jättegott. Jag använde, eller jag har testat något shampoo och balsam ifrån märket tidigare, men inte det här tror jag. Så väldigt spännande, luktade väldigt gott och väldigt fräscht. I lucka nummer 6, lipgloss tänkte jag säga, men det är det inte. We have a lipstick. I den här så har vi ett rött läppstift, det är i deras satin finish och färg 56. Jag tänker tyvärr inte öppna det, eller jo, jag kan öppna det, jag gör det bara. Men jag tänker inte röra det för att jag, det är ju det här. Jag öppnar 100 adventskalendrar, jag kan inte spara allting. Men den här är så fin, den här kanske jag faktiskt sparar. Jag har inte så jättemycket röda läppstift. När jag gjorde min senaste rensa smink så rensade jag ut i stort sett nästan alla röda. Men det här är i alla fall 56, en klassisk röd och den såg väldigt klassisk ut. Superfin, kul med en fullstorlek också på just smink. Det tror jag jättemånga av er kommer tycka om. Här är 8. Men jag ska ha 7, där är 17, 7. Här är 7. Jag har inte tappat bort mig än, jag är duktig. I lucka nummer 7 så har vi deras shower gel i orange fondant. Och då undrar jag, är det här perhaps deras juldoft? Låt oss dofta. Nu slog jag iväg. Oj. Melting orange fondant. Är det med choklad, för det luktar choklad. Det luktar som apelsinkrokant. Och jag tror att det är det det är. Jag slängde ju iväg korken då. Det är inte så ovanligt om ni hänger här. Att jag tappar saker, det är ingenting som ni bara åh, hon tappar saker, jag har typ slutat bry mig. Jag ställer den lite längre bort så att den inte är akut fara. Hatar orange, eller ja, det här var ju orange fondant då. Men apelsinkrokant, inte min grej. Många andra kanske skulle tycka om. I lucka nummer 8, en enkel 8, så har vi en doft. Och det här tror jag jättemånga kommer tycka är jättekul. Vi har deras Cell d'Azur. Jag vill helst inte spruta med den. Men den luktar jättegott. Väldigt, väldigt fräsch. Kan inte säga någonting mer än så. Jag är väldigt dålig på att beskriva dofter generellt. Apelsinkrokanten var ju lätt. Men den här var inte det. Väldigt, väldigt fräsch doft. I like it. Det är alltså ett D och sen en sån här tyk och en azur. Nej gud. Varför gör jag det här? Oh! Nu håller jag på att slänga den också i marken. Oh my god. Vi letar efter lucka nummer 9. Lucka nummer 9 har vi här borta. Och det är i lucka nummer 9 en ultra fresh. Nej. Kartongen. No sir. Kartongen måste jag plocka upp direkt, annars så kommer det att inte hinnas med. I lucka nummer 9 så är det alltså en The Ultra Fresh Cleansing Gel. Och det står att det är Normal to Combination Skin Cleanser, helt enkelt. Kul med cleanser, bra storlek, 30 ml. Den kommer man otroligt långt på. Så det var ju väldigt roligt. Bra mix hittills. En av de bästa mixarna hittills, om jag får säga så själv. I lucka nummer 10, vart är 10? Snälla, där är 11, där är 12. Varför vill den här? Den är jättesvår att läsa på när de här lamporna är på. 24 är här, 10 är bredvid. Den var för nära helt enkelt. I lucka nummer 10 så är det en Botanical Body Scrub. Och vad har du gjort nu då, lucka nummer 7? Kaxa inte. Där har vi alltså Botanical Body Scrub. Och det är en skrubb till kroppen som luktar jättefräscht. Står det någon doft eller? Nej. Det är alltså till för att skrubba kroppen. Helt ok storlek. Speciellt som sagt för den här lilla, väldigt billiga kalendern. 10 var det, 11 såg jag ju förut. Hur har jag redan glömt vart den var? Det här är standard hörni, fy fasen. Nu börjar det. 11. Men snälla. Och så blir ni jättearga på andra sidan skärmen. Jag hör liksom hur ni hackar tänder att jag inte ser den. Där är 11. I'm so sorry. I lucka nummer 11 så är det någonting plutt. I lucka nummer 11 så är det Anti-Pollution D-cream ifrån Elixir Botanic serien. Inte testat, väldigt liten storlek på 7 ml. Men it's fine. 11, 11, 11, 12. Jag ber om ursäkt att det låter lite utifrån. Men jag kan inte stänga. Och det är lite, jag har en lite typ så här lekgrej yta utanför. Så jag kan inte göra så jättemycket åt det, I'm sorry. Sen kommer nästa juledoft tänker jag i lucka nummer 12. Och det är Gourmet Blackberry. Den här tror jag mer på. Verkligen Blackberry. Det står Muir Gourmand kanske. Superhärlig, luktar jättemycket Blackberry. Jag kommer inte ens på vad det heter på svenska. Super nice.
I lucka nummer 13 så är det ett naglar. Och de här är superpopulära på internet. De här har jag sett massor och vi fick några förra året. Jag bygger naglar som ni ser, så jag har inte så jättemycket vanliga naglar. Men det här är deras Go Green Nail Polish som ska vara mindre kemikalier, mer naturliga grejer. Och vanligtvis så är jag lite så här, kemikalier är inte någonting negativt, men just i naglack så kan jag gärna hoppa på Go Green-trenden. Det tycker jag om. Superfin färg. Det är som en smutsig röd eller mörk rosa typ. Jättefin. Väldigt smickrande färg. I like it. 14. I lucka nummer 14, som jag trodde skulle vara någonting större, för kartongen var lite större. I lucka nummer 14 så är det deras Botanical Balm. Multipurpose Repair Care for Dry Damaged Hair. Så det här är alltså en hårprodukt. En hårmask som luktar jättefräscht, lite nötigt, lite organiskt, lite härligt. Jag gillar ju hårprodukter generellt, tycker det är kul att testa. Och älskar typ hårmasker eller leave-ins och sånt. I like it, jättebra mix hittills. 15, i lucka nummer 15 så är det deras, men här har vi fått, nej vi fick den i body lotion. Jag bara, what, är det en gång till? Det har varit såna kalendrar där det har kommit en lucka och sen, gud vilken kalender var det, det var någon förra året. Då var det liksom samma där som det var där och samma där som det var där. Man fick liksom typ 10 olika produkter och så var det jättesmå travel sizes i två olika. Den som kommer ihåg vilken det var, lämna den här nere, se till i så fall. Men det här är i alla fall duschkrämen med argan och ros som vi tidigare fick i body lotion. Supergott luktar de ju, superhärliga. Älskar resestorlekarna, vad var du för något då? 15, 16 ska vi ha nu då. Vi börjar närma oss slutet, vi har inte ens 10 kvar. Där har vi en liten kajalpenna med betoning på ganska lite faktiskt. Jag hittade den inte först. Det här är alltså en svart kajalpenna ifrån Yves Rocher. Och det är ju otroligt standard. Det får vi ju ganska många varje år kan man ju säga. Lika trevligt för det och något som jag gärna har i mina kalendrar eller så. Däremot, någonting som var ganska bra förra året som jag tycker om är att det är bättre när den är brun. För att jag tror, gud vad de låter ute nu. Jag tror att bruna är mer användningsbara än svarta. Jag fick resa mig och stänga fönstret. Det här där gick inte, det var för lite för mycket läten. I lucka nummer 17 som är den nästa ska vi ta reda på vad det är i. Men som sagt, rolig mix hittills. Vi har lite smink, vi har lite doft, vi har lite naglack, vi har lite hår, kropp, hudvård till ansiktet. I'm excited. Här har vi en till vårdande läppprodukt tror jag. I lucka nummer 17 så har vi ett. Jag ska berätta exakt. Åh, oh, okej, okay, det är ett läppbalsam i samma doft som den där Black Currant som jag inte vet vad jag ställde, den här doften som jag tyckte luktade så gott. Som var då en av deras juldofter förstår jag. Har vi fått ett lippbalm? Gud vad roligt, jag älskar läppbalsam. Och jag vet att jag gillade Yves Rocher förra året. Så so that's nice. Sen har vi 18, den behövde jag inte ens plocka ut, den var lite halvöppen. Där har vi en liten mask, den här. Nej. Det här är Regenerating Balm Mask. Och det var den här jag pratade om när jag fick den här masken, att jag tyckte verkligen om. Det här är typ som en jag vet inte, återfuktande, lugnande historia. Supertrevlig, jag använde upp hela förra året. Det är inte jättemånga användningar så här, men det är 30 ml. Och det kommer man ganska långt på. Och jag gillar verkligen tuberna, jag tycker att det är skitsmidigt och lätt att använda. So that's a nice. 19 då. Fan, man skulle ju behöva ta på sig glasögonen för det här. Där är 24, 19 är bredvid 24. I lucka nummer 19 så har vi nattkrämen i den där Botanic dagkrämen. Lite snåla tester måste jag säga på de här. Jag hade tyckt att de här, det här är bara 7 ml. Jag hade ju gärna sett i alla fall 10. Jag tycker att 7 ml är lite snålt även om det här är en billig kalender. Så det tycker jag faktiskt. I lucka 20 så är den till doft. Låt oss se om den är något att ha. Det här är Plain Soleil. Åh, den här kan vi spruta med för den här ska jag 100% ha kvar. Okej, det här är, jag ska bara låta den lägga sig så ska jag försöka gissa åt er. Det här är, det måste vara en vaniljnot i den här. Och så lite blomma, den är ganska lätt, ganska mycket citrus. Jag hoppas inte jag hade den här redan, för jag har några dofter ifrån Yves Rocher, men den jag använder ofta är ju Monoi. Det är ju, den är ju... Okej, okay. Tycker verkligen om. Det här med att det kittlas
21 letar vi efter. Där har vi 21. I lucka 21. Och då går vi ner på att det är 4 luckor kvar till julafton. I september. Så är det... Åh, vilken fin förpackning. Det här måste också vara en av deras juldofter, eller? De har så fina förpackningar verkligen på juldoftergrina. Det här är Extra Dry Skin Body Lotion. Åh, nu är det så mycket parfym här. Det kanske var dumt, men... Oj, nu fick jag upp lite. Åh, den är så här rik och härlig som jag älskar. Luktar jättegott. Jag vet inte vad jag ska beskriva den. Den heter alltså då Carita Extraordinaire. Extraordinary Shea. Det är ju fan inte konstigt. Jag älskar den här. Jag älskar ju Shea. Det vet alla som har tittat på en kroppsvideo ifrån mig. Gud vad roligt. Tänkte mig lite. Den ska jag 100% ha kvar. Den ställer jag också bort eftersom jag har petat på den. Vad var det då? 21 eller? Då är det 22 nu. I 22 så är det en till för hår. Fan vad de är. Om ni har tittat på de andra videorna redan. Typ Filunik och så. Fan vad folk är på... Det här med hår alltså, det här är 2-in-1 Balm Mask for Damaged Hair. Luktar ju säkert magiskt. Åh, oh, den ser också ganska tjock och härlig ut. Men det är inte för alla tror jag, masker är inte för alla. Hellre då till ansiktet tänker jag. Jag har 23 här nere, det är den näst sista. Den behövde jag inte heller öppna, den kom ut ändå. Och där har vi, handcream i den där orange fondant doften igen. Är handkrämen lika... Älskar man apelsinkrock hand så kommer man tycka om den där. Jag vill inte vara i närheten, inte med en tångens. Men den här vill jag vara i närheten av. Jävlar vad den luktar gott. Superlätt men väldigt fräscht. Och sen är det dags för den sista luckan. Och det är lucka nummer 24. Och vad har vi där? Åh, jag tror att det här är en fullsize mascara. Jag ska bara stoppa in det igen, Boo. Bråka nu inte. Det här är det. Det här är deras Intense Metamorphous mascara för volym, length och curl. Love, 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 love. Är det någonting i en sån här kalender som ska vara full size så är det absolut en mascara. Jättebra av dem verkligen. I love that, så roligt. Alltså generellt, det är jävligt bra kalender. Stabilt som förra året, svinfin. Jag ska bara stoppa in dem här igen. Svinfin kalender. Inga konstigheter överhuvudtaget. Bra komponerat med hårprodukter, nagellack, vi har lite smink, inget överdrivet, vi har lite dofter. Det enda jag kan klaga på hela kalendern är att jag tycker att de här två storlekarna hade varit lite större. Men som sagt, den här kalendern är otroligt billig och väldigt lättillgänglig. Och jag tycker att det är en jättebra mix. Perfekt om du ska ge bort en present till någon eller du vet, döttrarna ska ha varsin eller du ska ge till svärmor eller du vet så. Perfekt verkligen. Så jättekul kalender. Tack Yves Rocher för att ni skickade den här till mig innan så att jag fick chansen att öppna den innan alla börjar stressa om vad de ska handla. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och som sagt, eftersom jag inte har någon reklamlänk till den här, glöm inte bort att ni jättegärna får liksom lite extra, ni vet, dela, lämna en kommentar, tryck tummen upp, se till att verkligen trycka på prenumerationsknappen så gör ni mig jätteglada. Tack för att du är här, ha det jättebra, hejdå!